inte sätta ut dem om man vill. Jo, du bara håller ut foten så här. På en puls. Då ser du vad det kommer att hända. Jaha, det. Man kan inte uppgöra dem, eller? Nej, men man ska kunna slänga ett kort du inte vill ha. Men fan, jag kan ju inte använda några kort om jag är röda. Ja, du måste få poäng. Så kan du lägga över på... Vadå, är pengarna inte till någonting, eller? Du lägger över på din här. Jag fattar inte. Kort, så, ser du inte bara att det är en ballong under, då lägger du över det kortet på den andras. Men i allting, alla kort, jag kan inte använda något av korten jag har. Då får du alla slänga dem, då är de för dyra. Slänga dem? Släng dem till pappret på dig. Jaha. Ja, det fattar inte jag. Jaha, du kan välja om du vill få ett torn eller om du vill skicka över ett annat sätt. Jävlar, jag får det nu. Men jag kan få det, hejdå. Fan. Du låg under som satan, så drog du ju fatt. Så du har ju fortfarande höga affär som jag har, det är som så konstigt. Är det där du bodde inte det? Vi har ju exakt samma, så. Jag har inte något bättre kort. Jag har aldrig kört det här förut. Vi borde ha samma. Vad har du? Ja, vi borde ha exakt samma. Har du tagit average, average tower cost. 1386. Ja. Men vi är exakt samma. Har du en tower cost på den sidan höger? Ja. Då kör vi igen. Fucking rosa snabba jävla.
Jag såg inte att du förlorade. En gång till i... Ja, det här är ju bättre än det andra i så. Mm. Nu är det Yellow Brick Road. Brickvägen. Jag åker på. Bara 29 HP kvar. Mm. Shit, nu åker jag på lite. Åh, du åker på. Nej. Nej, du åker på det. Nej! Fan! Jag startade med så jävla dåliga.